nästa fråga, den går till Becka som alltså är professor i tillämpad psykologi. När din fråga så här, att hur fungerar det till exempel då en förälder är misstänkt och hon utgår ifrån att barnet säkert försvarar sin förälder in i det sista. Kan du berätta lite om det här, hur barn är som vittnen under en rättegång? Om vi först tar barn som vittnen helt generellt, så man kan se där en positiv sida och sen en negativ sida. Det finns både styrkor och svagheter. Och det är så att redan barn som är 4 år gamla så kan ge vittnesmål. Alltså de kan berätta om händelser som de har blivit utsatta för. Och de här berättelserna kan användas i rättsliga sammanhang. Att 3-åriga barn och mindre barn så kan i regel inte intervjuas på ett sätt som ska kunna liksom ge tillförlitlig information. Nu det här barn som är 4 eller äldre, så de kan alltså ge berättelser. Men de här berättelserna är mycket knappa. Så de är ganska korta. Barn gör en lika stor andel fel som vuxna vittnen gör. Så att proportionellt sett är andelen fel lika stor. Men att förstås vuxna vittnen berättar mycket längre berättelser och då finns det mera information i det här. Så barn kan fungera som vittnen och de kan komma med värdefull information. Problemet uppkommer sen när det börjar ställas direkta eller till och med ledande frågor. Barn är lika bra som vittnen som vuxna, bara när de ger svar på öppna frågor. När de berättar spontant om det som de har varit med om. Direkt när man ställer mera direkta frågor, och här så menar man redan frågor som kan svaras med ja eller nej. Eller frågor där man ger barnet 2 alternativ. Eller frågor som upprepas. Den här typen av frågor leder direkt till att barnens tillförlitlighet och exakthet sjunker. Så till sådana här frågor så har till exempel barn, om de inte förstår frågan, så barnen har en tendens att snarare ge svaret ja än nej. Eller om frågan upprepas så kan barnen tolka det här som negativ feedback på deras föregående svar. Och då förändrar de sitt svar. Så det handlar hemskt mycket här om skickligheten hos intervjuarna. Att hur de ställer frågorna. Att barnen kan ledas ganska snabbt till att ge detaljer som inte stämmer. I och för sig stämmer det här också för vuxna vittnen. Så det här är liksom ingen säregenskap hos barn. Att det har sagts att om man skulle hitta på människan som ett vittne. Alltså vittnesmål som ett verktyg i rättegångar idag. Så ska man alltid acceptera det i rättegångar. Att det är en teknik som har så mycket brister. Om man sen går över till den här frågan om att om en förälder är misstänkt. Så den här typen av situationer så förekommer ju ganska ofta när det finns en misstanke om sexuellt utnyttjande. Och då är det speciellt viktigt att se upp för ledande frågor och kolla om det har funnits ledande inslag i diskussioner. Ifall det är den ena föräldern som anklagar den andra föräldern för att det har skett sexuellt utnyttjande. För att i sådana situationer så finns det en risk för att barnen börjar berätta och ge detaljer om saker som inte stämmer. Det här betyder inte att det alltid i sådana fall handlar om misstankar som inte baserar sig på någonting. Men att vi vet att en större andel i de här situationerna av de här misstankarna inte stämmer jämfört med situationer där den misstänkte är någon som är utanför familjen, alltså inte är en förälder. Förstås att det här är, sen den här frågan om lojalitet och var lojaliteterna ligger, så det är en fråga där det är svårare att ge ett svar som är baserat på empirisk forskning till exempel, men att alla förstår att givetvis finns det liksom en ganska krävande situation för ett barn där att var lojaliteterna ligger. Just den här expertisen, alltså kravet på intervjuaren, alltså man måste verkligen veta vad man gör när man intervjuar ett barn. Alltså, vad skulle du säga generellt, finns den kunskapen, expertisen idag i rättsväsendet i Finland när det gäller att hantera barn som vittnen på rätt sätt? Vi vet ganska mycket om att hur man ska intervjua på ett korrekt sätt. Och det här sättet avviker sig ganska radikalt från det vanliga sättet på vilket vuxna talar med barn. Till exempel så ska man inte fråga när man ska lära känna det här barnet som ska intervjuas. Så man ska inte fråga barnet att hur gammal är du? Vad heter du? Vad heter din mamma? Har du ett syskon? Märker ni att det här är alla frågor som kan besvaras med
ett ord. Och det här är inte bra. När man liksom börjar intervjua barnet så ska man ställa frågor som kan besvaras med flera ord. Redan i det här skedet där intervjuaren försöker lära känna barnet. För att om man får barnet att gå med på att ge flerordiga svar till frågor, så det här leder också sen till att när man frågar om den här misstanken, om den misstänkta händelsen, så kommer svaren att vara längre. På samma sätt så ska man också ge barnet vissa spelregler för den här intervjun. Det vill säga att man ska säga att om du inte minns någonting så kan du säga att du inte minns. Om du inte vet någonting kan du säga att jag vet inte det här. Om jag säger någonting som inte stämmer så kan du korrigera mig. Och om man ger de här spelreglerna för barnet så kommer den information som barnet ger sen gällande den misstänkta händelsen vara mer korrekt jämfört med om man inte ger de här spelreglerna. Men här är det viktigt att komma ihåg att förstås ifall intervjuaren sen inte själv följer de här spelreglerna så kommer den där positiva effekten att försvinna. Om man sen upprepar frågan om barnet har sagt att barnet inte kommer ihåg så man ska inte upprepa frågan. Så att man vet en del om det här, hur man ska intervjua. I alla internationella studier och också i studier som har gjorts här i Finland av mig själv och Julia Korkman så visade det sig att nivån är hemskt, hemskt dålig. Att både hos experter i de här expertcentra och sen hos polisen. Det här är lite föråldrade uppgifter. Vi har inte upprepat de här studierna på sistone. Det har gjorts insatser på det här området. Men det finns brister. Absolut. Bra, tack för ett uttömmande svar.